Hans Majestät Konungens hovstall ligger mitt i Stockholm, ett stenkast från Strandvägens början vid Nybroplan. Hovstallet ansvarar för planering och genomförande av kungafamiljens alla transporter med bil, häst och vagn till vardag och fest. Traditionen startade 1535 då Gustav Vasa byggde det första stallet för de kungliga hästarna. På nuvarande adress har hovstallet funnits i lite mer än 100 år. 8 kuskar och 17 hästar är delaktiga i förvaltning och utveckling av detta i allra högsta grad levande kulturarvet. En vanlig arbetsdag i hovstallet följer ett noggrant schema. Förmiddagarna ägnas åt träning och eftermiddagarna till vård av både hästar och materiel. Kuskarna har ansvar för egna tilldelade hästar och under minst ett år följs de åt och utvecklas tillsammans. Ungefär 50% av den träning vi gör med hästarna sker ju i par framför vagn. Och sätter man då en häst som inte är så särskilt benägen att ta ansvar för att dra vagnen tillsammans med en väldigt ambitiös häst, då polariseras deras beteende. Så att den ambitiösa blir allt mer stressad för den märker att den måste dra hela vagnen själv. Och den mindre ambitiösa, den slappnar av och tycker att det är jätteskönt. Sätter man däremot den mindre ambitiösa hästen med en annan häst som är ungefär likadan, då tittar de på varandra och undrar vem som ska dra, och sen plötsligt så växer de med uppgiften och båda börjar ta för sig. Och sen kan man igen sätta den ena tillsammans med en annan och då har den börjat ta för sig. Ungefär 3 timmar varje dag tillbringas på de 14 mil preparerade ridvägarna på Djurgården som ligger bara 10 minuter bort från stallet. Men stor vikt läggs också på säkerhetsarbete, att hästarna klarar stadsmiljön, trafiken, folksamlingar och oväntade inslag längs paradvägarna. Hästarna köps in när de är mellan 5 och 7 år gamla och det tar ungefär 2 år av utbildning för att få en häst att gå säkert i par, i 4 eller 6 spann. Hästar vill ju ha social samvaro med andra hästar och de vill ha mat. Så det är egentligen ganska enkelt, som någon sa, att med en höbal och en kompis så klarar sig en häst otroligt länge. Och hästarna får träffa både höbal och kompisar under de 2 timmar de får vistas fritt på gården varje dag. För utöver det fysiska arbetet måste de få lite egen tid att få tugga lite och träna på de sociala förmågorna. Nej, nu går vi in och blir kliade på ryggen. Hovstallet består av ett helt kvarter. Personalen bor här och på eftermiddagarna är det hästarna och delar av de stora samlingarna av seldon, vagnar och slädar som pysslas om. Förutom det dagliga underhållet efter träning så är det mycket som ska förberedas och ställas i ordning inför kommande uppgifter. När det gäller kompetenser så vill vi att man ska vara en duktig ryttare framför allt. Och det kan ju verka konstigt eftersom man mest förknippar oss med kuskverksamhet och körning. Men ungefär 75% av våra uppdrag sker uppsuttet. Det vill säga att vi rider på de hästar som drar vagnen. Och det kräver väldigt mycket koordination att både rida sin egen häst och ha en handhäst.
och att dessutom samverka med den ryttare och de hästar som man har framför eller bakom sig så att det blir ett bra team, en bra kommunikation alla emellan. De som nyrekryteras till hovstallet idag är högskoleutbildade och har tävlingserfarenhet från lägst medelsvår dressyr. De speciella erfarenheterna av ett hovstall får man med tiden och av sina arbetskamrater och alltid med hästens bästa i fokus. Man jobbar ju jättemycket med att skapa en positiv och sund viljekraft hos hästen som går i samma riktning som ens egen. För det är inte roligt att sitta med ett fyrspann i sin vänster hand på sjuglasvagnen med kungen och en gästande president där bak och all media på sig och så har man fyra hästar som inte vill samarbeta och så är det fullt ståhej på stan. Utan då måste man veta att de här fyra hästarna och jag, vi vill göra det här jättebra tillsammans. Då kan man köra genom eld och vatten. Jag går före nu och står där borta och vinkar fram er. Och sen ställer jag... Hovstallmästare Mertil Melin förbereder hovstallet för uppdrag under nationaldagsfirande på Skansen. Transporter vid nationella bemärkelsedagar, kungliga familjehögtider, statsbesök och audienser är exempel på uppgifter för hovstallet. När man närmar sig den datum och den dagen så innehåller dagsprogrammet ett antal träningstillfällen. Och när dagen kommer så är man med sin egen häst och sin utrustning så packad, klar och han har lagt fram sakerna. Och då kan man gå in i sig själv lite grann och tänka efter här, hur ska jag göra så och där ska vi svänga så och den där järnplattan där och spårvagnsspåret ska vi inte rida så, där ska vi hålla ut. Så man har liksom hela scenariot klart för sig ganska mycket på hur det är tänkt. Och det gör att man har lite plats över för att känna efter hur är det med de andra här, funkar det, hur är det med poliserna, har de kommit på plats och är de med och så vidare. Så att man är ganska säker på sitt och man känner trygghet ifrån kamraterna. Det är den 6 juni, nationaldag och hovstallet gör de sista förberedelserna för att köra kungafamiljen med två ekipage från slottet till Skansen. När jag sitter upp till häst och känner att nu har jag mina grejer på plats så har jag kontroll på klockan. Jag är mycket noggrann med att veta hur många minuter det är kvar tills vi ska gå härifrån och hur lång tid tar det till slottet och hur lång tid har vi där och vänta på kungafamiljen när de ska stiga i. Jag förbereder mig på sekunder i varje sån här sekvens för eftersom det är så händer det någonting och så ropar de nej men vi måste stanna, vi måste rätta till några remmar, kan vi köra ett varv till? Och så tänker jag, ja men det har vi tid med för jag har koll på klockan. Jag vill väldigt gärna veta att vi håller oss till en tidsplan och kan justera hela tiden. Hovstallet kör ju transporter med bilar också, 5000 köruppdrag per år. De gamla bilarna är idag i huvudsak ersatta av säkrare och miljövänliga fordon. Hästar är ju per definition miljövänliga och kungaparet reser ungefär 2 mil per år med häst och vagn. Thank you.
Tillbaka på hovstallet igen. Oskar, stallkatten, kan räkna in sina kompisar. Och arbetskläderna åker på igen. Uppdraget gick precis som alla kunde önska sig. Och det här var det sista jobbet för hästarna före deras sommarlov. Nu åker skorna av. Hästarna får springa barfota på sommarbetet och får vila upp sig i gröngräset i 8 veckor. Hovstallet har öppet året om och visningar ges på vardagar under sommaren och på helgerna under vintern. Sjulasvagnen används framförallt vid statsbesök och andra högtidliga statsceremoniella tillfällen.